Malmö Lucia är vald utifrån sitt engagemang för sina medmänniskor. Hon sprider ljus, hon sprider värme till oss malmöbor, inte minst till många sjuka och gamla människor. Kort sagt, Malmö Lucia har ett viktigt hedersuppdrag. Lucia är en av de få högtider här uppe i den nu ganska så kylslagna och stundom regniga Norden som kan kopplas till ett helgon. Nämligen just Lucia, Sankta Lucia, skyddshelgonet för Syrakusa på Sicilien som dog martyrdöden på 300-talet. Det är en så sorglig historia så jag ska inte gå närmare in på här och nu. Vår egen tradition att fira Lucia och ha Lucia-tåg och njuta av det, den traditionen är faktiskt inte så gammal som man kanske skulle kunna tro. Den är från början av 1900-talet. Men däremot traditionen att fira just den här dagen, den 13 december, den är mycket äldre än så. Därför den här dagen, den 13 december, var enligt vår gamla kalender, innan vi fick vår nuvarande kalender på 1700-talet, så var det årets längsta dag. Alltså den som numera inträffar den 21 december på vintersolståndet. Men hur som helst med kalendern, det här att det var årets längsta dag, det levde kvar länge i folktro. Nu har vi ju lämnat det mesta av det här bakande traditionerna kanske. Och det viktiga för oss nu, det är ju att få uppleva Lucia-tåget. Att få uppleva Malmö Lucia, inte minst härifrån balkongen på residenset. Nu har Lucia fått smycket om sin hals. Och nu återstår bara för mig att önska er alla en riktigt, riktigt god jul. Strålar